Jukka, ni kan komma med på resan. Men jag vill komma. Nä. Jo. Nä. Jo. Nä. Jag vill komma. Du kan inga. Jag vill. Jag går till butiken och sen kommer mummo. Okej då. Jag vill nå se. Var är Walter? Sen så går jag på radion. Walter, var är du? Till butiken. Jag vet, hon ska ju också när hon var liten. Ja. Kommer du att gå vind? Ja. Okej, kom. Var har du varit? Turkiet. Varför fick jag inte komma med? Det för det var sånt som inga barn fick komma med på. Jag vill det. Nej. Ja. Nej. Ja. Nej. Ja. Nej. Ja. Nej.